Ha!
Malan, venons!
Bravo!
Jag ringer dig lite senare. Ja, väl det. Kom igen, boys! Jag är som tur! Stop!
Bra. Och kom till Ege. Yes, yes, yes! Bra! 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 B
15. Eftersom Fabbet har 14, då måste ni kolla vad 16 och 7 är. De får inte hamna fria bakom er. Ni måste kolla. Gå. Ta in han direkt. Stå där. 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 Stå där
Jebbe, så här. Kommer sen, bra! Hallo.
Go boys!